Lampor i Örebro. Alltså han fick åka hem på fredagarna till Spantyson. Så han är en och äter. Nu är det inte pensionärsrabbar. Ja. Tulli, hon sa åt han pinnen att han har tre pensionärer. Hopp, sa pinnen. Ja, ni har inte varit här förr nu va? Nej, sa jag. Jag tänkte att jag skulle prova mat nu om det är ett vart. Hon filmar hela tiden. Gubben som i Taja bor ihop med, han jag var inne och köpte ägg ihop. Han sa att här i stan tar man bort snön på gatorna i alla fall. I Örebro, det var nog förgädigt.